Nord. Kommer ni ihåg 1900-talet? Vi var verksamma även då. 1988. Det låter ruskigt länge sedan. Det är det också. Sätt er en platta som heter Slammer. Och den kommer låt som handlar om kärnkraft. Jag tycker man borde bygga en kärnkraftverk i Fagersta. Det är väl lagom avstånd därifrån. Så ni får gratis ström.